säkert bål i haken. Har du sett sån så han styr på. Han har hållit på siden torsdagen. Kossen ska detta egentlig och se han dynger på med allt han kan finna. Sofan, stolen är läggande till ungarna. Nej, uff, kossen ska detta egentlig och bör du med gå bort, ja. Gå bort och spör han då. Om han är helt sikker på att du inte kommer tillbaka, för hvis du gör det så är det för nya styr han lagen. Slå där och ta hela livet sitt av dagen. Brennan, bröllopskjolen, uff. Det gör vondt att se en man gå sånt till barns. Han så är lärar borte på ungdomsskolen. Han triver med spejderen, ett förbilde för ungarna och sån. Nej, nå tror du kan slänga på ringen. Ja, i all världen är det du har gjort. Han bara river han rätt av fingen. Tänk att 14 år kan ena så fort. Kan nästan se ut som om man inte vill att du ska komma tillbaka. Ja, det är verkligt vad jag så. Säkert bål i havet.